video. Idag så tänkte jag dela med mig av 10 stycken olika fakta, chockerande fakta om Burger King. Jag tänkte bara berätta att jag är i Thailand just nu. Ni ser min vackra bakgrund. Nej, jag skojar bara. Det här är faktiskt bara våran tapet. Men i alla fall, 10 fakta om Burger King som ni troligtvis inte visste. Jag tycker att vi kör igång på en gång. Nummer 1. Burger King startade redan 1954 och deras logo har ju sett lite varierande ut genom åren. Ni kan se här, från start tills idag. Då kan jag fråga er, vilken är er favoritlogo? Nummer 2. Letar ni efter ett Burger King i Australien så kan ni bara glömma det. Det är nämligen så här att i Australien, när Burger King ville öppna upp sin kedja, så var namnet Burger King redan upptaget. Så då var de tvungna att ändra om så att alla Burger King i Australien heter Hungry Jacks. Och det är alltså exakt samma mat som Burger King. Det är bara Burger King fast ett annat namn. Så då vet ni det om ni ska till Australien någon gång. Nummer 3. Alltså det här är fantastiskt. Om man kanske är Jennifer Hudson. Jennifer Hudson jobbade tidigare på Burger King och nu är det så här att det har delats ut ett Crown Card, ett guldkort, alltså ett medlemskort till några få kändisar, bland annat Jennifer Hudson. Det här kortet, eller membershipet, är ett livslångt free burger for life. Alltså hon kan äta och alla det som är med på den här listan. Det får alltså fri tillgång till Burger Kings meny. Hela livet, ända tills dagen, sista dagen i livet. Nummer 4. Ni kanske är sugna på att starta ett eget Burger King, en franchise. Men då kan ni kanske glömma det. Nej, men har ni dessa punkter som jag tänkte berätta? Det är extremt svårt nämligen att få äga ett eget franchise Burger King. Det vi kan börja med att säga är att du ska ha 1,5 million, alltså 1,5 miljoner dollar worth. Alltså, du ska alltså äga, kanske ha investerat i företag eller ja, du ska alltså ha 1,5 miljoner, kanske ditt hus är värt så mycket, din bil är värt så mycket. 1,5 million net worth, och det är typ, ja, hur mycket blir det? Alltså det är ju över 10 miljoner. Mycket mer än det. Jag vet inte exakt vad dollarn ligger på just nu. Men så att du ska ha i alla fall, du ska vara relativt rik om vi säger så. Sen så ska du även ha $500,000, alltså $500,000 i liquid assets. Och det här ska du alltså kunna ha innan du kan starta upp ett eget Burger King. Du ska dessutom ha $50,000 till den första payment, alltså det är en avgift, en franchise-avgift på $50,000 som du ska betala, ja, på en gång när du vill starta ett Burger King. Och $50,000 är ganska mycket pengar, om vi skulle säga att dollarn ligger på cirka 8. Det är så 400 000 svenska kronor som du ska punga ut. Sen när du väl har den ekonomiska delen, då är det dags för att studera. Du ska nämligen studera i 84 dagar i Burger Kings egna skola. 84 hela dagar. Efter det så ska du bege dig in i en restaurang, en vanlig Burger King restaurang, och du ska jobba där i 7 veckor. Vända hamburgare, fritera pommes frites. Och sen är jobbet ditt. Nummer 5. Det finns nämligen en secret menu på Burger King. Och det här är en meny fullt med kaloribombade grejer. Och den här menyn är alltså hemlig, så det är lite sådär, folk är nyfikna och det attraherar folk. Men den här menyn finns inte på alla Burger King-restauranger i världen, utan det är ett fåtal som serverar den här menyn. Dessutom så är det inte vanligt, eller vanligt, det är inte så att alla i personalen på alla Burger King-ställen känner till den här secret menyn. Så om du kommer in i ett Burger King och frågar efter Frings till exempel, som är en blandning av onion rings och french fries, Frings, därav namnet, så kan de fråga what, för att de inte har någon aning om vad det är, i och med att det är en secret menu. Nummer 6. I den här secret menyn så finns det en killer, the suicide burger. Den här suicide burger, den är helt insane. Alltså det är 4 stycken lager av kött, 4 stycken lager av ost, det är bacon,
under dressing. Jag tror det är senap. Det är en massa kalorier samlade i en burgare. Och den här går upp mot nästan 1000 kalorier enbart burgaren. Jag tror det ligger runt 800 drygt. Nummer 7. Det här är extremt äckligt. Känsligare tittare varnas. Det är nämligen så här. År 2007 så hittades det en öppnad och en använd kondom i en burgare. Det var nämligen Miguel Heartless som hittade den här lite speciella hamburgaren. Han bet och kände något annorlunda i, det var kycklingburgare faktiskt. Och han kände något annorlunda och fick ut en använd kondom. Han stämde såklart Burger King och jag tror att hela målet var klart 2010, så det tog några år. Men han fick ju en rejäl cashing i fickan då, efter att ha stämt Burger King. Nummer 8. Till en början så började Burger King faktiskt att servera till bords. Det var väldigt hög service och hög standard på servicen inne i Burger King-restaurangerna. Den första snabbmatskedjan som hade en sån här sorts service. Men då kan vi säga att Burger King, det gick back. Flera miljontals dollar förlorade de på den här servicen. Hela systemet saktades ner, det behövdes mer personal och the total of everything. Alltså det förlorade väldigt mycket pengar, så det såklart slutade med den här servicen. Så det var ju synd för oss som ville sitta vid bordet och beställa. Nummer 9. Burger King har faktiskt i vissa delstater börjat med home drive. Nej, men vad heter det? Alltså de kör ut maten, utkörning. De kör ut hamburgare och allt det de har på menyn. Och det här håller de faktiskt på att sakta men säkert utöka. Så vi får se om det kanske till och med kommer till Sverige. Vi ringer ett samtal och säger I want a whopper. Nummer 10, sista faktat kring Burger King. Det är så här att i Japan, det var något år, jag kommer inte ihåg exakt. Men det var 1 april. Då tyckte de att det skulle vara lite kul och luras med Burger King fansen. De lanserade nämligen en parfym. Och det var parfym av kött. Det luktade whopper, helt enkelt. Så att det här var ju ett aprilskämt då i Japan, men ja, vem vet, det kanske kommer i framtiden om det kommer en efterfrågan att folk vill lukta som hamburgare. Sådär, det här var alltså 10 fakta kring Burger King som ni troligtvis inte visste. Och all information som jag har delat med mig av i den här videon finns länkad i beskrivningen. Så ni kan själva gå ner och kolla i beskrivningen för mer information. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var superintressant och rolig, så ge mig en tumme upp. Har ni andra videoförslag eller någonting annat så kan ni bara kommentera och säg vad ni tycker. Kommentarsfältet är fritt och tillgängligt för alla. Sen kan jag bara säga det, om det är någon som har stört sig över min färg här på armen, så kommer det här utav att jag har spelat in en video förra veckan då jag hade 100 lager av brun utan sol. Så att så här ser det fortfarande ut en vecka senare. Men nog babblat för idag. Tack så jättemycket för att ni tittade och glöm inte tummen upp. Och så ses vi i en kommande video, nästa video. Puss på er, ha det bäst, hejdå!